då? Vilken linje ska du välja? Rullebil. Bra. Var går du? Vad fan står vi här för? Ja, jag stoppar där. Jag är den som står vi här. Ja. Likadant kvar, visste du det? Ja, det är saxen. Du är här, fan. Jag filmar, det som är det roliga. Är det någon annan kistopsida? Det är för att den är sönder. Jag vet inte vad den heter. Men man ser det där. Ja, jag vet. Jag känner igen dig. Men den funkar inte. Vi träffades i Slottsskogen en gång innan vi. Det var jättemörkt. Det funkar inte. Nej, den är sönder säkert. Jag filmar fortfarande. Vi måste gå ut lite mer, jag filmar. Men vi ses. Hejdå. Var fan ska vi gå? Där! Hej, hej! Men jag filmar. Men lall kan du inte göra. Okej, nu slutar jag. där. Åh, vad